Välkommen till Nyfiken på Johan Turesson. Och jag får önska välkommen till Johan Turesson och själv. Tack. Live. Som alltid. Som alltid. Du och jag, Johan, att jag är nyfiken på dig beror ju egentligen på att vi har ju mötts här kring Smaka på Stockholm. Och när jag träffar dig det är inte så ofta jag säger det, men det känns nästan som att träffa en urkraft. Du har så otroligt mycket energi i det du gör och verkar så väldigt fokuserad. Var kommer det därifrån? Är det sån? Eller? Jag har nog alltid varit väldigt mycket sån. Jag anser att ska man göra saker ska man göra dem bra. Annars kan man lika gärna strunta i det och göra någonting annat. Och gör man saker bra, då måste man göra det med energi och med en viss svung. Annars så blir det inte det. Men det innebär det att det spelar ingen roll vad du tar för händerna. Det är liksom, du får alltid den där energin och det svunget. Eller måste du brinna? Eller hur? När det är någonting jag brinner för så kommer det lite mer naturligt. Sen har jag lite svårt att säga nej. Och det innebär att jag ibland åtar mig saker som jag kanske inte brinner så mycket för att hjälpa någon eller någonting sådant. Och då får man ju istället ta fram någon form av svung ur ryggmärgen istället. Och det går ju det med. Ja, du kan knäppa på alltså? Ja, det kan jag. Men alltså, för att få alltså, rådda Smaka på Stockholm, det är ju ett helvete av små detaljer. Ja. Hur, alltså är du väldigt strukturerad? Ja, det är jag nog. Mina barn tycker att jag är en strukturfascist. Och sen har jag lite elefantminne så att jag kommer alltid ihåg misstag jag gör för att jag hatar att göra dem. Och då gör jag inte om dem. Det är så. Och det i kombination med att alltid vara duktig på att göra lister på allting som man bockar av och håller koll på. Och välja väldigt, väldigt duktiga medarbetare som man vet gör det de ska och inte en massa annat. Då får man ordning på någonting som är oerhört detaljrikt på ett bra sätt. Men alltså, är den här kombinationen då utav oerhört strukturerad och en ursinnig kraft. Men det lät ju i positiv mening då menar jag. Du har varit så alltid då? Ja, men lite grann. Jag hade ganska gamla föräldrar som var av uppfattningen att arbete är bra. Och man ska aldrig få någonting utan att man har presterat. Och att inte prestera på topp är att underprestera. Och det leder ju till att man blir ju lite lätt manisk på att alltid se till att leverera till 100%. Och det tyckte jag ju var fruktansvärt när jag var barn och tonåring. Men i vuxen ålder så har det ju hjälpt mig rätt mycket. Jag släpper inte grejer utan jag fullföljer alltid. Vad är den största utmaningen genomför en sån här gigantisk fest? Som Smakar på Stockholm alltså? Största utmaningen är vädret. Och om vi lägger det åt sidan, för det kan jag inte göra någonting åt, så är det kommunikation. Därför att det krävs otroligt mycket kommunikation för att få så många människor att på så kort tid göra precis som man har tänkt sig. Men du har börjat bli rutinerad nu. Hur många gånger har du gjort det här? Det är 25:e gången i år. Och man blir som sagt bara bättre och bättre. Första gången var ett skämt. Men du har varit med alla 25 åren? Alltså. Ja, det har jag. Det är häftigt. Ja, lite kul. Det innebär att du är uthållig också. Ja, om jag tycker att det är roligt och intressant. Saker som jag inte kan påverka tappar jag snabbt intresset för. Jag har ägt och drivit 13 krogar i ett hotell. Och anledningen till det är att när det går bra och det är kvar väldigt, väldigt små detaljer som möjligen kan få det att gå lite bättre, då tappar jag intresset, för att räkna teskedar är inte vad jag orkar hålla på med. Så att, men då vi ser utvecklingen av Smaka på Stockholm, från skämtet för 25 år sedan till idag. Du är mer nöjd idag om jag har förstått det. Ja, men oerhört. Jag var nöjd första gången också, men anledningen till att jag kan kalla det för ett skämt idag är därför att om jag ser med dagens glasögon på det vi gjorde den gången, så är det ett skämt. Men då var det ju väldigt bra, och då ska man ju veta att för 25 år sedan då fanns inte den här typen av evenemang, så alla tyckte det var fantastiskt i alla fall. Och hur ser utvecklingen ut då? Vad är det som har tillförts? Vi har tillfört kvalitet, och vi har tillfört innehåll, och vi har tillfört möjligheter att pröva och lära sig kontinuerligt. Vi har ingen ambition att växa på bredden, utan vi jobbar enbart med att växa på höjden. Bara av det vi gör med matsamtalen och med er från gastronomiska samtal med Sebastian, med pop-up-restaurangen, med matlagningen. Det är sådana saker som
som tillför, som gör att människor går härifrån och inte bara ätit och druckit utan också lärt sig någonting och blivit lite insiktsfullare och kanske väljer att ta bättre beslut oftare i sin vardag, vilket är oerhört intressant. Så du har lagt till i Smaka på Stockholm en pedagogisk dimension, skulle man kunna säga då? Ja, det kan man nog kalla det för, och det är inte därför egentligen, utan det är mest därför jag tycker det är synd om man håller på att stoppa i sig grejer som är dåliga för en och dåliga för miljön och inte speciellt goda att äta heller. Så det är mer ett mission att jag vill att folk ska ägna sig åt att äta god mat. Mat för mig är någonting som alltid måste smaka gott, annars så kan vi lika gärna strunta och prata om saken. Om den sen är god för dig, det vill säga du mår bra av att äta den här maten, du blir hälsosammare och smartare, då är det bra. Och är det dessutom gott för miljön och sysselsättningen, ännu bättre. Och då pratar vi god mat på riktigt. Men alltså, det här är väl en utmaning då, att göra en sån här fest åt stockholmare med besökare. Och både... Ja, det kommer ju från Mariefred eller vad sjutton det var. Ja, också. Ja, ända från Mariefred kommer ju folk härifrån. Så att det kan man ju fundera över. Och sen tillföra den här kompetenshöjande dimensionen och ändå göra med lust och det är fest. Det måste ju kännas som en... Är inte det en liten utmaning? För det kan ju... Det blir så tråkigt. Det vore en större utmaning att försöka göra det utan kompetenshöjning och kvalitet. För då gör man ju någonting som inte är bra. Och göra dåliga grejer, det kan vem som helst göra. Hur ser framtiden ut då? Men vi vill fortsätta utveckla det här och utveckla många intressanta samarbeten som dykt upp i år. Och jag tror att vi kommer ha ett annorlunda, ett bättre, ett innehållsrikare Smaka på Stockholm nästa år. Med ännu fler goda grejer. Men framförallt ännu bättre möjligheter att lära sig saker. Och att visa upp alla duktiga människor som finns runt om i Sverige. Som jobbar med mat i alla former. Ja, för det känns ju som det någonstans blir Sveriges fest. Smaka på Sverige. Det är ju lite det. Och frågan är väl när namnbytet kommer egentligen. Det är sådär med gulliga kockar. Då får man en puss ibland. Ja, just det. Men då kommer jag in på... Nu kommer jag lite av mig då förstås. När du blir pussad så här mitt i offentligheten. Men det jag funderar över då, det är att ditt eget gastronomiska intresse. Du pratar ju mycket om att äta sig smartare. Ja. Att äta sig till hälsa. Att äta för njutning. Ja. Vilket är viktigast för dig? Jag skulle vilja säga att njutningen är det viktigaste med maten. Återigen, mat måste vara god och njutbar. Sen handlar det om att man har kunskapen att också se till så att den är god för dig, för miljön i största allmänhet. Men mat ska vara njutning. Varje måltid ska helst av allt, varje dag, alla dagar om året, vara någonting att se fram emot. Och tänk på känslan. När du har satt dig ner vid lunchbord och får in någonting som är jättesmarrigt. Allting blir mycket bättre. Världen blir ljusare, alla problem krymper undan och du är redo att ta dig an resten av dagen med ett leende. Wow. Men då tänker jag så här, du började med Smaka på Stockholm för 25 år sedan. Var det av matintresse eller ett intresse som har växt? För nu är du så här slav under gommen. Ja, men det är lite grann är det. Jag har ju förmånen av att känna och umgås med en rackarns massa duktiga matmänniskor och det gör ju att jag får äta god mat nästan jämt. Och dricka något glas gott vin också för den delen. Och jag är lite, jag älskar mat och dryck. Jag tycker det är toppen. Jag lever ju mitt intresse. Från början var det för att jag jobbar med restauranger. Och har väl alltid ansett att restaurangen har en socialt viktig roll att fylla. Framförallt i städerna. Och det var lite det som skapade Smaka på Stockholm. Eller restaurangernas dag som det hette på den tiden. Så att det var jag och en herre som heter Marcus Sari. Som nu av lite åldersskäl och för att hans fru tyckte han skulle sluta jobba, hoppade av för några år sedan, och Anders Severin som jag fortfarande jobbar ihop med. Det var vi tre som drog igång och jag och Anders är kvar och det var lite restaurangens sociala roll. Sen har mitt matintresse, det var bra då men det är enormt mycket större idag. När man jobbar med det här och umgås med det, då får man också den här funderingen kring måltiden och hur du ser liksom på maten i det sociala sammanhanget. Det har du delvis sagt men jag tycker vi ändå kan fundera lite grann över det och även maten i ett samhällsutvecklingsperspektiv
och måltiden? Alltså jag tycker att i Sverige så serverar vi ungefär hälften av alla måltider utanför hemmet varje dag serveras inom offentlig sektor. Och hemskt enkelt är det ju så här att de borde rakt över hela brädet vara mycket bättre än de är. Mycket godare, mycket mer lustfyllda och mycket nyttigare och på givetvis bättre råvaror. För skolbarn som får mat som de gillar och äter upp och som är bra för dem orkar med sin eftermiddag. De blir följaktligen mycket, mycket mer belästa. Och belästa människor är mindre rädda, gör större nytta och är till gagn för hela samhället. Folk som ligger på ett sjukhus får en god måltid. Som jag sa förut om lunchen, du piggar på dig och mår mycket bättre. Du kommer hem en dag tidigare och det är bra. Sängen blir ledig, du känner dig mycket bättre. Och har du kommit till en punkt i livet där du inte längre kan handla och laga mat själv, utan du måste ha andra som hjälper dig med det, då ska du banne mig ha god mat varenda jäkla gång du äter. För då har du inte mycket annat du kan göra. Och då måste åtminstone maten vara ett glädjeämne. Och det har väl det här samhället råd med att Jag tror det. Därför att jag har en del personlig erfarenhet av hur det är att jobba med dem. Och någonting som är skrämmande, det är att förståelsen för att stoppa in lite mer pengar i steg ett, det vill säga när man handlar råvaror och ser till att någon som är duktig tillagar dem, kontra vad som händer i sista steget och vad man måste göra efter för alla de som ätit för lite eller fått fel mat eller någonting annat. Det är skrämmande. Jag tror att genom att öka insatsen i början så skulle vi spara massor med pengar. Det finns ett hospital i Köpenhamn som är ett favoritexempel. De la om stilen. De byggde ett riktigt, de körde med såna här mikrovågsvärmda grejer. La om stilen, byggde ett riktigt restaurangkök och hade en meny på cirka 25 assietter som serverades nylagade varje dag för patienter och anhöriga. Och det blev ett ramaskri, för det skulle bli mycket, mycket dyrare. Men de plågade igenom där och körde. Efter ett år är alla helt nöjda. Och just assiettstorleken för väldigt sjuka människor är behaglig. För man får in någonting, man känner, det här mäktar jag med. Får du full tallrik, då kan det vara övermäktigt, då vill du inte. Men efter ett år så visar det sig att de sparar 3,16 patientnätter per person och år. Och det gjorde att besparingen var 7 gånger större än merkostnaden. Och alla är mycket nöjdare. Jag menar, kan du göra bättre insatser egentligen? Och det visar ju på hur vi kan smaka på Stockholm och på olika sätt föra in maten i centrum. Så kan vi åstadkomma så mycket förändring. Ja, och framförallt få fler att begripa matens betydelse för samhället, för allmänhälsan, för massor utav saker. Och sysselsättning, alltså maten är invävd i allting vi gör och följaktligen så kan vi med hjälp av maten se till att så mycket går att göra så mycket bättre. Ja, Johan, alltså vi skulle kunna prata om det här länge och, då vad vi kan säga det är att smaka på Stockholm som i år har berört massor med också. Vi har pratat med soppköket, ja. Soppköket som tar hand om matsvinnet. Mm. Vi har pratat om det vilda skafferiet, vi har pop-up-restauranger som har jobbat med innovativ mat och råvaror. Alltså, Smaka på Stockholm vill vara en del av utveckling kring maten. Vi vill vara en del av utveckling och vi vill bidra till att fler människor oftare tar bättre beslut. Tack Johan. Tack snälla.